I förra veckans avsnitt av Får jag lov att fråga så skickade Johan Torselius två frågor vidare till Peter Reimer på Uppsala studenternas IF. Jag fick tag på Peter en söndagkväll på hans födelsedag. Och det blev som väntat ett intressant snack där Peter ja, med kom med en, en hel del bra funderingar och förslag tycker jag. Så vi lyssnar först på Johan Torselius frågor och sen så sätter samtalet med Peter igång. Jag vill nog höra lite mer kring det här med tävlande. Mm. Så att, och då, då tänker jag så här. Hur kan vi få igång mer tävlande i våra miljöer, i klubbmiljöer eller vad vi nu är? Yeah. Vi var ju inne och toucha på det här, men alltså, hur kan vi Får det till en naturlig del i det vi gör, den här naturliga feedbacken på tennisen. Mm. Kan vi, ja. så jag skulle vilja veta lite grann hur eh, eh, klubbar jobbar med det. Ja. Ehm, och, att få igång spelare och tävla liksom på ja, ett mer naturligt är sätt. Är det så, naturlig del i, mm. har ni med det hela tiden i era terminsplaner? Ni liksom, vad gör ni för någonting för att få igång tävlande? Ja, det är superintressant. På massor med sätt och få en naturlig del. att Det är en naturlig del. så Jag tänkte faktiskt fråga Peter Reimer på USIF, Just det. studenterna hur de gör med det här. Ja. Kanske han har något tips kring hur man kan jobba med det här. Ja. så Det är min första fråga. Då. Yep. Sen är min andra fråga som jag har tänkt en del på. Det är ju det här med hur vi kan få Alltså, vi spelar ju inomhus större delen av året. Yes, precis. Eh, och det, det är ju ett litet problem att mm. vi inte spelar lika mycket utomhus som många andra länder. Ja, det där är svårlöst. Eh, så att den som vi får av utomhusspel är ju ganska liten. Mm. Eh, och jag tänker att hur kan vi då försöka antingen förlänga säsongen eller vad kan vi göra, kan vi manipulera på något sätt när vi tränar inne för att mm. kanske nå ändå vissa av de här kvaliteterna ah. som vi får när vi spelar utomhus. Ja. Eh. Nu sitter jag här med Peter Reimer. Eh, hur är läget med dig Peter? Det är mycket bra. Det är faktiskt så att det är till och med min födelsedag idag. Det stämmer. Stort grattis. Ja, tack så mycket. Tack Linus. Kul att du tar dig tid för det här nu då, på födelsedagskvällen. Är det ju. <laughs> ja, men jag, tycker, jag tycker det ska bli kul. Det är ännu ett bra initiativ från din sida. Jag gillar din podd och det här är fantastiskt bra också. Så att det är klart, kan jag delge min kunskap på något sätt så jättekul. Ja, vad härligt. Tack så mycket Peter. Eh, det är ju Johan Torselius som har valt att ställa två frågor riktade till dig Peter. Eh, mm. och vi har precis fått lyssna på, på det klippet med, med Johans frågor. Och den första handlar ju lite om hur man kan jobba med att ö, utöka och få igång mer tävlande i, i, ute i klubbarna. Eh, och lite också frågar han hur ni jobbar med det i UCIF då, där du är verksam. Eh, kan du berätta lite Peter hur du tänker kring, kring de bitarna? Jag tänker lite så här, att ibland så behöver man ju inte uppfinna hjulet på nytt, utan det finns ju en del bra exempel. Jag tycker ett exempel från Uppsala, och då är det Uppsala Tennisklubb. När jag började spela tennis en gång i tiden så gick jag i någonting som heter tävlingskurs. Mm. Och då var det så att eh, vi hade träning en gång i veckan och sen var det match på helgen. Så att vi delades in i eh, gruppspel. Det var fyra, det kanske var sex eh, spelare ibland också. De fick ett namn som Nastas till exempel olika namn då på de här grupperna. Och så kunde man gå upp och ner. Och vi spelade då på Fyrishallen som det hette, det heter ju Fyrishov nu. Så det var i de fem tälten som fanns där. Det var ju två asfaltbanor och tre grus. Då. Så att Det tyckte jag var väldigt bra. För att min chans att bli duktig i tennis då, det var ju att verkligen hänga på låset och vara där på utk var varenda dag. Och de var väldigt generösa, så att, var en ledig plats i tävlingskurs, då kunde jag vara med och andra också. Så att då tyckte jag att jag fick en, en bra start att eh, gå i tennisskolan eller tävlingskurs som det hette då, den delen av tennisskolan och spela matcher på en, en lagom nivå. Okay. Och där tycker jag också är viktigt för, för oss i svensk Tennis, UCF och alla, att koppla ihop vår tennisskola tydligare med, med matcher. Mm. För Det gör vi inte lika tydligt som man kanske gör i fotboll och ishockey och bandy och allt vad du vill, att det är naturligt att, att spela matcher. Så mm. där skulle det kunna vara ett exempel. Just det. Just det. Ja, för i, i fotbollen som du säger, här, där kommer jag ihåg, man, man hade träning en eller två gånger i veckan och sen hade laget ofta en match på helgen. Eh, och ja. det var naturligt att man var med på det, eh, ja. kände jag och, i alla fall. Och jag känner också, jag har varit med i flera klubbar, UCF, UTK, Ullevi. Och när vi har spelat serien så har ju det varit höjdpunkten. Så även om det heter Johan Brunström eller Björn Rehnqvist i Ullevi så var det väldigt, väldigt roligt för dem att komma hem och spela serien, även fast de försökte åka världen runt och vinna matcher på atp då. Mm, mm. Och det tror jag vi inte får glömma bort. Så jag är väldigt glad över den nya tennisligan, att man försöker få igång den ordentligt. Man har ett häftigare namn på den och så. Mm. Och där tycker jag att klubbarna ska vara väldigt duktiga att koppla ihop då, eh, träning och tävling. Att vi, vi tränar med det laget som sen ska spela. Och jag har ett eh, exempel från vår klubb här, där vi var med med ett lag 13A som jag fick ta hand om. Det är otroligt bra möjlighet att, att eh, lära känna varandra och tränare, spelare, men också att eh, få träna i skarpt läge på det man har tränat. Mm. Och det var jättekul från vår sida, nu lyckades vi vinna serien obesegrad, mycket på grund av att de spelade två helt fantastiskt bra dubblar när det behövdes och slår spelare som de kanske inte rår på i singel, mm. men lyckas slå i dubbel för att vi har tränat lite grejer, de förstår det språk jag försöker förmedla, de är jätteduktiga på att utföra uppgiften. Mm. Och jag tror de verkligen lär sig någonting. Så där skulle det kunna vara ett ytterligare exempel att få in tävlingstennisen på ett, ett bra sätt. Att vi måste ta vara på seriespelschansen och göra en grej av det. Mm. Och jag skulle vilja se att man, man också tränar i sitt serielag åtminstone en gång i veckan. Så man kan träna på de här grejerna som man sen ska använda. Just just det, just det. Eh, tänker du redan från tidiga junioråldrar då? eller? Ja, jag tänker egentligen så tidigt det bara går. Mm. Eh, man kan ju spela kortare matcher och göra en annan variant. Det här var ett exempel från 13, men, mm. men eh, jag tycker man kan börja ännu tidigare. För att vi behöver eh, lag i, i tennisen. Vi behöver känna den gemenskapen och, och fightas tillsammans, och vinna tillsammans, förlora tillsammans och så vidare. Mm. Och framförallt bli väldigt duktiga på att vara bra träningskompisar, för det blir man ju på ett helt annat sätt och man, man blir bättre på att stötta varandra och det behöver vi. Mm. Det, det är väldigt svårt skulle jag säga att köra ensam race hela tiden och tro att man ska kunna bli bra i tennis. Man mm. behöver folk runt omkring sig och bra kompisar och hittingpartners och allt vad det är då. Ja. Så att jag tycker den skolan är, är väldigt viktig och och börja med tidigt. Okay. Hur, hur kan man eh, lära ut till liksom de som är lite nya in i, i sporten tennis? Eh, det är ju ändå en, ett eget ansvar delvis att anmäla ja. sig till tävlingar. Eh, och jag gissar att det är en anledning till att det kanske är lite svårt att komma igång med tävlandet i tennis, det är skillnad mm. från i, i fotboll där det liksom är lagledaren som tar tag i den biten. Eh, ja. hur, hur kan man introducera tävlandet individuellt ju, för nya? Precis, där kan jag ta exempel från oss då, mm. i UCF Uppsala, där eh, Bland annat Magnus Johansson i vår klubb har varit jätteduktig. Jätte Han har ju hand om de allra yngsta tennislekis, minitennis, men även när man går vidare därifrån och är intresserad av att tävla. Mm. Då har vi ju matchskola som vi kallar det. Det kan ligga på en lördag kväll och man kan anmäla sig i, i sista stund och så är det lite drop-in och så är det massa matcher på ett väldigt eh, roligt och enkelt sätt. Så att eh, du kan spela en tio matcher samma kväll. Okay. Och då är det ju kanske match och, och sådana format då. Det. Så det här kan ju vara en, sn en snäll introduktion för de som, som vill. Men sen går Magnus vidare med att arrangera då en resa per termin. Där i vårt fall så kanske vi åker till Falun, vi kanske åker till Gävle, Örebro, någonstans mm. i hyfsad närhet. Mm. Där han tar med sig spelare som får mer eller mindre full service och vi förväntar oss att föräldrarna inte ska följa med, utan det här kan vara första steget att klara sig själv och ha lite, lite skoj med kompisen och, och tävla. Ah, så ah. så det, det har visat sig vara väldigt lyckat för oss i alla fall. Okej, okay, okay. det, det där tror jag ju personligen är superbra, för ofta minns man ju själv från, ja, kanske mer lagidrott idag, men det är ofta de här lägren man har störst minnen ifrån när man faktiskt har åkt iväg oftast utan föräldrar och man var, behöver inte vara så långt bort, men någon timme Nej. bort liksom så övernattar det kanske eller vad det nu kan vara. Ja. Det tror jag inte vi, är jätteviktigt. Vi har ju också gjort sådana saker på hemmaplan. Vi, Eurovision körde vi och då var det ju då spel mm. i, i hallen och det var övernattningen i hallen och sådana här saker. Ja. Det är ju också skoj. Det är ju också mm. ett steg mot det här att, att det ska bli ett, ett kompisgäng som sen kanske åker ut och tävlar tillsammans eller spelar serien tillsammans. Så Jag, jag tror sådana här eh, klubbaktiviteter där det inte alltid är ren tennisskola, utan det är, det är lite annorlunda saker man gör tillsammans. Det är nyckelordet. Ja, ja. Men, men liksom, tror du att klubbarna har ett stort ansvar i att guida spelarna in i tävlandet? Eh, mm. Eller tror du att man kan förvänta sig att spelarna själva ska hitta det här introduktionen? Nej, jag tror att vi inte kan förvänta oss att de ska hitta ja. dit själv helt och hållet. Det, och det kan ta onödigt lång tid också. Jag, jag tror att vi ska vara med och, och guida på kanske ett ja. sånt sätt som jag försökte beskriva där med matchskola och, ja. och tävlingsresa för de allra yngsta och så. Just det. Och sen har vi också möjlighet att göra fler saker på hemmaplan. Man, traditionellt sett brukar man ha ett KM och det mm. kan man ha från de allra yngsta. Vi körde någonting vi kallade ucf veckan och under ucf veckan då så var det matchspel på din vanliga tennisskoletimme för alla. Och, och Då blev det ett litet KM bland de fyra eller sex som var i den gruppen. Så vi hade kanske flest KM-segrar av alla. <laughs> okay. kanske inte hade flest deltagare, men vi hade flest <laughs> segrare. <laughs> ja, det är bra. Det är Vilket är också lite roligt. Då, så att ja, man, kan, man kan ju hitta på alla möjliga grejer och introducera tävling. Då. Ja. Men, men jag tycker också... En sak som vi har börjat lite grann nu och vi gör i samarbete med UTK, men tyvärr har vi inte banor i våra arena så att alla matcher går på UTK. Mm. Det är ju att ha gruppspel. Och jag ser det här som en, en jättemöjlighet. stryka abonnemang och sådär vissa dagar. Så lek med tanken att du har, precis som man har i USA, Monday Night Football, det är ju en stor grej där. Varför skulle inte vi kunna, Monday Night Tennis Matches eller någonting i den stilen. Lek med tanken att från 5 till åtta alla fem banor hos oss, då är det matchspel. Det är grupper, ja. det är olika divisioner hit och dit. Och där ska motionären vara med, men även tävlingsspelaren ska vara med och framförallt våra tävlingsjuniorer. För det saknar jag, att, att få matcher mot spelstilar som är annorlunda, som kanske är till och med är rejält annorlunda än kompisjunioren-spelstil. Mm. Okay. Det, det tror jag vore en, en fantastisk lösning och det tycker jag borde i så fall ingå i tävlingsspelarens normalvecka, att en dag i veckan då är det match. Ja, just det. Just det, just det. Så att match inte eh, blir hemskt. någonting man är rädd för. För Jag är lite rädd för att en del spelare blir fantastiskt duktiga på att slå tennis. Mm. De är duktiga på att träna tennis, men de kan inte spela tennis och de kan inte så att säga eh, spela match. De, är, mm. ja, de, de har inte lärt sig det riktigt. Nej, just det. Tennis då, har blivit en träningsidrott. Mm. Och Tvärtom är ju nästan bättre att du inte kan så att säga, slå tennis, men du, du kan tävla. Du är väldigt duktig på att tävla till exempel och ja. kan hitta en, en väg framåt. Ja, just det. Just det. Och om, om man pratar om tävlingsformerna, om vi tänker liksom de tävlings, tävlingarna, liksom, vad ska man säga, nationella tävlingarna eh, och paketeringen av dem. Har du någon idé hur man kan utveckla tävlingsformen för juniorer så att det blir mer inbjudande. Jag vet att det har varit diskussioner i storstäderna om att det liksom ofta är ganska långdragna tävlingar till exempel. Man pratar om att de ska gå mer på helgerna ja. och så vidare. Har, mm. har du några tankar kring just paketeringen av tävlingarna? Jag tror att om det går att paketera tävlingen, och vi har gjort det vid några tillfällen och det har varit ja. jättelyckat, där det är starttid, det är sluttid. Så ja. man vet att tävlingen börjar den här klo eh, klockslaget och så håller det på i tre timmar och sen efter tre timmar är det klart. Just det. Och vi har då gjort att eh, till exempel fyra spelare är på en bana, ingen lämnar banan, alla möter alla. Ja. Eh, så att man sitter och kollar på varann och till och med dömer varann och så vidare. Så att, och det funkar ju för de yngre i alla fall. Mm. Men, men eh, det tycker jag skulle vara spännande att testa mm. eh, och hitta sådana format. Det. För att jag ja. tror det är, det är problemet. Att man inte vet riktigt när matcherna är och man vet inte hur långa de är. Och man vet inte mm. hur många dagar man kommer att spela. Mm. Så eh, kortare och intensivare turneringar där man som klubb kan åka med ett gäng på morgonen och sen åker man hem på kvällen och så har man spelat en massa matcher. Ja, exakt, exakt. Det, det tror jag är väldigt det fint Att man kunde göra. Och då kanske man inte kan spela hela matcher. Mm. Och, utan det får vara kortare varianter. Just det. Just det, just det. Ja, spännande Peter. Eh, jag tänkte vi ska gå vidare till fråga nummer två från Johan. Mm. Eh, och då var han inne på att fundera lite kring det här med inomhus och utomhusspel. Eh, att i Sverige så, på grund av klimatet så spelar vi inomhus större delen av året. Eh, Medan många andra länder får spela mer utomhus. Eh, hur, hur ser du lite på den problematiken som kan uppstå med, med vad vi kanske går miste om i utbildningen av våra spelare? Ja, men jag håller med Johan fullt där. Jag, jag tror att eh, svensk tennis tappar om vi bara spelar inomhus. Det är lite för enkelt att spela inomhus. Ja, men vi, och de flesta stora turneringarna går ju definitivt utomhus. Grand Slam går ju utomhus om de inte drar igen taket då, givetvis. Men, men man lär sig mer på att spela utomhus. Ja. Ehm, så att, ja, Jag håller med där fullt, och, fullt ut. Ja, ja. Och Hur kan vi göra för att ändå hänga med då i den här, vad ska man kalla det, utvecklingen eller ja, det vi missar? Ja, jag hjälper ju till lite på tennisgymnasiet här mm. och uh, har lite teori. Och uh, De kör ju inomhus nu då, och började inomhus direkt. Uh, för jag ser ju lite grann att de spelar ju random tennis, om man får uttrycka sig så. Att Det, det finns inga system i, i i deras spel, om jag är lite mm. tuff i min kritik, utan de, de blandar och ger och det blir lite som det blir och ibland blir det bra och så. Mm. Och där har vi försökt gå igenom det som är en av mina eh, favoriter de senaste åren, det här med scoreboard strategies och, och försöka mm. spela lite som man vet de bästa gör. Och mm. inomhus då så blir det ju inte det spelet. Och det betalar sig ju inte heller på samma sätt, så jag förstår ju att de kanske ser kortsiktigt och spelar på ett annat sätt. Så där det här skulle kunna vara ett sätt att att lösa det lite grann, att verkligen förstå hur man vinner och förlorar poäng i tennis, och, även fast det är inomhus och det är kanske till och med är fördel att spela på ett annat sätt kortsiktigt, mm. så jobbar man på det. Men det bästa vore om man spelar mer ute och, och dels så har vi ju ett problem med att eh, våra banor, då, om vi säger grusbanor, kanske inte är klara i tid. Mm. Och då kan man ju tänka sig att de som har courts, de kan ju börja tidigare, eller vi, vi har ju den här andra varianten av grusbanor som inte går att förstöra. Det finns ju andra nackdelar med den, men den går ju i alla fall att spela på väldigt, väldigt tidigt. Hur mm. tidigt då? Vi, vi hos oss kan ju gå ut så fort det är går att spela, Vi kan ju spela på julafton när har har gjort och visa bilder på <laughs> det. Så. Ja, det var ju ni som lade ut det. Ja, ja, ja det, är, det är absolut inget problem, utan det är bara att köra. Uh -huh. eh, vårt problem då kanske är ibland på hösten då som nu, att det börjar uh -huh. bli mörkt. Då Just skulle det. vi kunna ha strålkastare, då är det löst. Mm. Eh, men sen också, så nu har ju våra damer, de har ju spelat SM-slutspel här i Uppsala. Och de hade ju, om de hade inte gått till slutspel, då hade de ju bara tränat inne. Mm. Men i och med att de var i slutspel och slutspelet ska spelas ute, nu spelades det ute på lördag men inte på söndagen för det regnade här i Uppsala, mm. så, så, ja, så kör de ju inne istället för ute. Så att, där kan man ju också tänka att vill verkligen tennis-Sverige så kanske vi gemensamt måste styra om det. Om vi tror mm. på det här och säger att det här, det här är superviktigt mm. så går det. Mm. Men sen är det ju alltid att det är en ekonomisk sida av det hela också. Just det. Men då tänker du kring hur man schemalägger till exempel seriespel och turneringar? Då. Ja, och likadant hur klubben schemalägger sin träning. Just det. På Ullevi, när jag var där, så hade man en idé om en, en tredje termin. Ja. Och att då flytta ut ganska tidigt och, och sådär. Och sådana idéer kan man ju jobba med. Mm. Men då måste det ju fyllas eh, någonting i, i hallen, då, för då står ju den tom helt plötsligt. Mm, mm. Gruppspel var en idé till exempel. Ja. Ja. Jag har ju själv varit lite intresserad av den här frågan. Vad, vad som är viktigast, är det att spela på grus istället för hardcourt eller är det att spela just ute istället för inne? För precis som du säger har ju jag själv tänkt att vi, vi kanske skulle försöka lägga fler hardcourtbanor utomhus ja. för att jag skulle kunna förlänga säga, säsongen. Jag skulle säga först och främst utomhus. Ja, ja. Underlaget är nummer två i prioritering. Ja, ja. Och sen måste ju du kunna spela utomhus både på hardkort och grus. Såklart. Och jag vet ju, och Johan vet ju också som ställde frågan nu, vi var ju tillsammans i Spanien där och tittade på några akademier. Och det är ju väldigt vanligt att man spelar en vecka på grus och sen spelar man nästa vecka på hardkort I alla fall var det så i Barcelona på en av akademierna som jag besökte. Så de sätter ju det här i system att okay. spela på båda underlagen hela tiden. Okej, okay. intressant. Eh, Johan var ju också inne lite på, liksom, i sin fråga till dig, om du hade någon idé kring hur man kan modifiera träningarna för att få till samma kvaliteter liksom, inomhus som man får utomhus. Eh, lite lurig fråga kan jag tänka mig. Men ja, vad tänker du där? Jag har väl inga revolutionerande idéer där, <laughs> men, men eh, det klassiska är ju höjd över nät till exempel. Just det. Eh, och att kunna, sätta upp hinder eller sätta upp ett rep eller någonting som, som tvingar spelarna att ha lite bättre höjd. Mm. Ehm, och sådana övningar har jag ju, ja, gjort med, med väldigt duktiga spelare i Ullevi till exempel där man höjer nätet för att få en helt annan båge på både serv och, och framförallt grundslag. Och det går ju att göra inomhus också. Just det. Mm. det går att göra så enkla övningar som jag vet många gör att man kanske slår två gånger var i banan på ett visst ställe och sen börjar poängen. Mm. Så att man hittar den här eh, rytmen och, och kanske den här grustennisen och, och göra övningar som är väldigt gruslika. Ja. En, två slag från varje spelare och sen spela fritt. Då. Så det. Det, jag skulle lösa det på, på det sättet och göra så kallad modellträning. Ja, att ja. grusbolldueller. Just det. Just det. Um, ja. ja, det är ett sätt i alla fall. Eh, men det, ja, det, är, det är svårt att få till det helt och hållet, förstår jag. Ja, och definitivt. Eh, när det börjar närma sig säsong på våren, ja. om vi säger att du ska ut och tävla utomlands, men du kan inte spela på grus. Nej. Då kan det ju vara väldigt smart och ha lite sådana här idéer. Hur gör vi? Just det. S sista frågan på det här, Peter, är bara eh, kort. Vad är din uppfattning kring eh, grustält som finns på vissa ställen? Alltså med grus inomhus i Sverige. <laughs> Ja, nu fick inte jag uppleva det riktigt i, i Kramfors där, för jag var ju där förut på gymnasiet och jag var ju med lite grann eh, ja. för att få till det. Just det. Um, och det är väl det är ju ett sätt att få till det, mm. att sätta upp ett sånt där tält som man sen tar ner då. Men eh, det är kanske inte är världens trevligaste miljö att träna i och jobba i och så, så där ser jag ju nackdelar. Mm. Men, eh, men samtidigt så vad har vi för alternativ? Jo, det är att bygga en inomhushall grus, men det, det gör vi ju inte i Sverige. <laughs> nej, exakt. Men det finns ju i Tyskland till exempel. Jag har ju besökt en sån. Ja. Så det, det går ju. Just det, just det. Mm. Men man får ju ändå inte utomhuskänslan med nej, vind, nej, inte. sol nej. och allting. Och det är ofta lite snabbare tycker jag ändå. Att ja, spelet så blir snabbare liksom. Så här. Eh, det är grus, okay. men ändå inte. Ja, ja, men, ja men exakt så. Ja. Exakt så. Uh, all right. Uh, Peter, jag tänkte fråga, har du funderat lite på några frågor du vill skicka vidare till någon person i den här serien? Ja, det har jag gjort. Och jag har kollat med honom också att han är okej. Okay. Ja, uh, det är så? Att, han var bra. Ja, så att det ska nog gå bra. Och det är en kollega till mig, okay. uh, Göran Bergvall. Uh -huh. Och uh, jag tycker det är väldigt viktigt, det du gör Linus, och uh -huh. vad Svensk gör göra, att ta vara på den erfarenhet som finns. Ah. Och Göran är ju något år yngre än vad jag är, uppväxt i Uppsala också, och är väldigt erfaren, för han har varit tränare i Island, han har varit tränare i Japan, han har spelat college-tennis i USA, han har varit tränare i Tyskland och spelat seriespel. Så han har ju jättestor erfarenhet, ah. och är väldigt, väldigt populär här hos oss, och han har hand om studenter och vuxna framför allt. Okay. Men eh, jag skulle vilja ställa två frågor till honom. Ja, ah, vad kul. Vilka då? Ja, ja den, den eh, Första är eh, vad jag tycker är väldigt viktigt och en allvarlig fråga ibland. Det är ju därför att vi har ju tyvärr en, en del ungdomar som slutar med tennis. Och det är ju inte alltid för att de inte tycker det är kul, utan det kan vara därför att det inte blir kul av någon anledning, utan de hamnar i en miljö som kanske inte är tillåtande eller, eller ser just dina behov. Eh, så vi tränare måste bli väldigt duktiga på att, att bli lyhörda och, och se se och hjälpa den vi har framför oss. Så att mm. första frågan är, eh, hur gör du Göran för, för jag vet att han är duktig på det här, mm. att behålla intresset eh, uppe för spelare i olika åldrar och framförallt kanske en känslig ålder när det börjar mot gymnasiet och sådär, där det finns mm. en risk att en del slutar. Mm. Hur gör du för att eh, inspirera och hur gör du för att sprida så att säga tennisglädje? För att det är ju det det handlar om i grund och botten. Det ska ju vara, det ska vara väldigt roligt det här. Det får ju mm. inte vara att det blir monotomt och, och tråkigt att träna. Exakt. Ibland så måste man ju träna väldigt mycket på någonting. Mm. Men man kan ju variera genom att träna på samma sak men liksom på ett annat sätt, så att säga. Ja. Ja, och då blir det viss variation. Så det här är är första, så att Göran får tolka den lite fritt som han ja. vill. Ja. Men fråga. det handlar om glädje och, och, och sådär. Mm. Och sen den andra är, du är ju sponsrad vet jag nu, för jag såg ju det senaste avsnittet där. Så att din sponsor blir säkert glad av den här frågan, för att det intresserar mig också. Ja. Jag gillar ju golf och jag vet att Tiger Woods har sagt att feel and real skiljer han ju på. Och han säger då att när, när han spelade sin absolut bästa golf, då stämde känslan överens med verkligheten. Det han trodde han gjorde eller kände han gjorde, det var ja. faktiskt det han gjorde också. Och det, då säger han att det var då jag var som allra, allra bäst. Ja. Då är min fråga till Göran då, det är alltså, eh, berätta lite om dina övningar, dina hjälpmedel som du använder det av på tennisbanan för att få dina tenniselever att förstå eller känna den här känslan hur du ska kännas att slå en riktig foran eller serve eller vad det nu kan vara så att de sen i verkligheten kan göra en väldigt bra server eller okay. Så Det är min andra fråga. Ja, vad jag vet att Göran är påhittig, så att, uh, jag hoppas han tar fram någon Ja, Då hoppas vi på ett riktigt vass svar. Då. Uh, ja, men vad kul, jättebra fråga Peter. Uh, och kul, kul person du skickar vidare till. Låt som att han har en fantastisk erfarenhet. Uh, ja, det är en ödmjuk och, och bra kille på alla sätt, så det hoppas jag blir bra. Ja, vad härligt. Mm. Eh, Peter, tack så jättemycket för att du tog dig tid på din födelsedag eh, och ja. eh, delgav dina tankar. Ja. Som vanligt ett eh, superkul snack med, med Peter som alltid har intressanta ja, med vinklar och, och, och sätt att se på saker. Eh, jag tycker själv det har varit ganska fascinerande när jag gjort intervjuserien eh, Vad hände sen? som ni kanske har följt med på, på hemsidan när jag har intervjuat eh, spelare som har nått ganska långt upp eh, på karriärstegen. Men kanske inte riktigt, riktigt ända fram. Men då har jag ofta frågat dem i slutet vad som är deras starkaste minnen från sin tenniskarriär. Och det är väldigt ofta, förvånande ofta, som de svarar på något sätt att det är något lagsammanhang. Det kan vara elitserie, ett SM-guld i elitserien. Det kan vara ett eh, lag-EM, ett lag-VM eller någonting i resten, alltså något med lag eh, som har varit ett av deras starkaste minnen. Eh, och det betyder ju ändå någonting i en så pass individuell idrott som tennis annars är. Eh, Peter skickade vidare två frågor till Göran i Uppsala och eh, vi är, eller jag är, väldigt spänd på att höra vad han svarar på de här frågorna. Eh, viktiga frågor eh, Och som jag tror att bla, ja, jag själv kommer ha, ha nytta av eh, att lyssna på Göran Bergvalls svar på. Eh, då hörs vi om eh, ett tag igen. Tack för idag!